Välkomna till det unika julmysteriumet. Idag ska vi öppna lucka nummer 9. Ja. Och så där. Skål. Exakt. Ja. Vad var det där? Det är någonting där borta. Vi måste gå ner till källaren och titta vad som händer. Nej, jag är mörkrädd. Okej, men sitt kvar så kommer jag strax tillbaka. Unga vajla, hejsan, hoppsan, vajla, ja. Se unga vajla, unga vajla.